Då ber jag fullmäktige återinta sina platser och vi förklarar sammanträdet för öppnat igen efter lunchen. Och vi är framme vid ärende 13 och det är också svar på en motion, sluta anställa med allmän visstid. Och motionär Emil Broberg, Vänsterpartiet med flera. Och förslag till beslut är att regionfullmäktige beslutar att anse motionen besvarad. Och jag lämnar ordet fritt och först ut som har begärt ordet är en av motionärerna, Emil Broberg, Vänsterpartiet. Varsågod. Tack ordförande, fullmäktigeledamöter. Det här är väl en motion som vi från Vänsterpartiet lagt där jag kanske inte alls räknar med samma gemensamma syn på frågan med Kristdemokraterna och Moderaterna. För det här gäller frågan om att hur man ska kunna skapa bättre villkor på arbetsmarknaden och hur man ska kunna se till att vi som arbetsgivare erbjuder vår personal trygga jobb, trygga anställningar och så vidare. För att en av de sämsta och värsta i mitt tycke anställningsformerna som finns på svensk arbetsmarknad idag är ju den som heter allmän visstid. Det är en anställningsform som innebär att man saknar all form av trygghet på jobbet. Man anställs utan att veta hur länge man får jobba. Och man kan få sparken utan att få veta varför. Och på dagen utan att ha någon som helst tid för omställning eller avsked. Det gör ju att det är en ganska extrem anställningsform i mitt tycke. Och region Östergötland är ju en region som den politiska ledningen flera gånger har uttalat att man har höga ambitioner när det gäller att vi ska ha en god arbetsgivare. Och vikten av att vara en god arbetsgivare tror jag idag framförallt handlar om att faktiskt ge människor som man anställer trygga, långsiktiga och goda anställningsförhållanden. För den utveckling vi har sett på arbetsmarknaden har ju varit att anställningarna generellt sett blir mer otrygga och de otrygga anställningarna ökar. Och det här får ju stora konsekvenser för individer som har den här typen av anställningar. Det vill säga att man får svårare att etablera sig i livet så att säga. Man har svårt att få bostad, man har svårt att få banklån och man har svårt att lösa många av de saker som liksom är rent praktiskt. Men vi vet också att den här typen av anställningsformer ger de anställda sämre hälsa. De upplever större psykisk ohälsa. De upplever också sämre trivsel på jobbet. De uppvisar också lägre lojalitet till organisationen de arbetar i och så vidare och så vidare. Vilket såklart också är negativt, inte bara utifrån individens perspektiv utan för det arbete de utför. Men det påverkar ju också då hela arbetsplatsens funktion där man ser att även andra medarbetare som arbetar på en arbetsplats med otrygga och osäkra anställningar så ser man att man upplever en ökad psykisk ohälsa, ökad risk för utbrändhet och ökad risk för konflikter på arbetsplatsen. Vilket också skapar såklart problem och har man då ambitionen att vara en god arbetsgivare så passar det här inte in så att säga i ett modernt och bra arbetsliv. Så därför har vi skrivit den här motionen för att vi tycker att vi ska föregå som ett gott exempel. Jag tackar för det svar vi har fått. Och det visar ju att det är ändå en betydande del som över 1100, närmare 1200 personer som under 2015 hade en anställning som var allmän visstid. Och det finns ju olika grupper där, men det finns ju anledning till exempel att titta på att det är förhållandevis lite personal vi anställer på skolorna, men där var 104 personer anställda med allmän visstid. Och då kan man väl tänka sig att det är de då som traditionellt drabbas av det här. Det är städerskor, vaktmästare och så vidare. Och jag tror att allmän visstid är någonting som missbrukas av arbetsgivare för att det är en väldigt enkel anställningsform eftersom att man ställer inga krav på sig själv och man kan göra sig av med dem man vill bli av med. Och det tycker jag inte hemma hos oss som offentliga arbetsgivare. Men så från vår sida då, så tycker vi att det är synd att man inte vill göra mer eller det som vi har fått i det här motionssvaret. Så att jag yrkar bifall till motionen för Vänsterpartiets del. Tack!
Tack så mycket. Och då går ordet vidare till Kajsa Karro, Socialdemokraterna. Varsågod. Tack så mycket för ordet. Och jag vill också tacka Vänsterpartiet för den här motionen som berör ett väldigt viktigt ämne. Och en av hälso- och sjukvårdens främsta och viktigaste tillgångar är ju, som jag har sagt tidigare i den här talarstolen, dess medarbetare. Kompetenta och engagerade medarbetare är en förutsättning för att vi ska kunna erbjuda en högkvalitativ hälso- och sjukvård för våra medborgare. Men att vara en attraktiv arbetsgivare, det innebär också att vi som arbetsgivare ska kunna erbjuda våra medarbetare trygga anställningar. Och precis som motionärerna lyfter så är allmän visstid en otrygg anställningsform. Och därför är det väldigt viktigt att den här anställningsformen inte missbrukas. Tillsvidareanställningar på heltid ska vara norm när regionen anställer. Och problemet med missbruket av allmän visstid generellt på arbetsmarknaden måste lösas. Det ska alltid finnas objektiva skäl för tidsbegränsade anställningar. Region Östergötland, som ni ser i den statistiken som finns i handlingen, använder sig till viss del av visstidsanställningar. Och i det motionssvar som ni har så ser ni också var de här finns i regionen. På den nationella nivån så diskuteras frågan om att få tryggare anställningar. Och det finns bland annat förslag om skärpta regler kring missbruk av tidsbegränsade anställningar. Och vi har sedan tidigare också satt upp ett mål här i regionen att vi ska vara Sveriges mest attraktiva arbetsplats år 2020. Och där ligger ett stort ansvar på att vi också ger och erbjuder trygga anställningar. Men i det läge som vi just nu befinner oss i regionen så ser vi i koalitionen inte riktigt att vi helt och hållet kan avskaffa anställningsformen helt nu. Men vi ser dock att det här är en väldigt viktig fråga och vi ser att regionen också kan bli bättre på att sluta anställa med allmän visstid. Därför så skulle vi här i talarstolen vilja lägga till en liten tilläggsatsats som tyvärr inte kom med på regionstyrelsen då fel version var upplagd. Men jag läser den härifrån och så får också presidiet den skriftligt. Men då skulle vi vilja lägga till följande då. Att uppdra till regionstyrelsen att skärpa rutinerna för användandet av anställningsformen allmän visstid. Och med det också anse motionen besvarad. Tack. Tack så mycket. Och då vill vi gärna ha det skriftligt. Så blir det lättare. Och då är replik begärt av Emil Broberg i Vänsterpartiet. Varsågod. Tack för det. Och tack Kajsa. Jag tycker att det blir lite så här, jag visste ju att det här skulle komma, så det var det liksom hur förhåller man sig till det? Ska man avslöja liksom det här innan eller ja. Men så här, jag tycker att det är bra och jag tycker att det är välkomnande att ni faktiskt har tittat på det här och ser att det är ett problem och att vi faktiskt kan vidta åtgärder för att minska antalet. Jag tycker att det är jättebra. Vi är uppriktigt sagt glada att vi kan att ni har lyssnat på oss i den här frågan. Det tycker jag är jättebra. Vi vidhåller dock att vi yrkar bifall till motionen för att vi tror ändå att man skulle kunna avskaffa det helt. Men vi ser att ni tar steg i rätt riktning och så får vi följa upp det här sen och se hur långt kan vi gå och hur långt kan man komma med det här och hur kan vi göra för att trygga anställningarna. För jag tror att det är en jätteviktig markering. Så att även om du inte har mitt fulla stöd så tack för den ändringen ändå. För det gör stor skillnad tycker jag. Tack. Och då är det replik också Beata Kajsa Karro. Varsågod. Tack så mycket för det och det känns skönt att vi också kan dela den problembild som finns kring den här otrygga anställningsformen och vi ser att det här på något sätt också får bli ett första steg för att faktiskt skärpa de riktlinjerna, skärpa det som skärpas kan för rutinerna kring användandet av det här. Och vi får göra det som vi kan här i regionen och så får det väl vara en allmän pass till alla som sitter här inne att faktiskt se till att vi också kan ändra lagstiftningen på nationell nivå i frågan. Men det här är ändå ett steg på vägen för att regionen kan skärpa sig. Jag är nöjd. Och med det så var det, då var det slut på det replikskiftet och talarlistan är tom. Och jag frågar regionfullmäktigen om vi kan anse debatten för avslutad.
Och då föreligger det två förslag till beslut. Det är regionstyrelsens förslag och där yrkat bifall av Kajsa Karro. Och så är det Emil Brobergs förslag att anse motionen besvarad. Sen har vi också ett tilläggsyrkande som låter att uppdra till regionstyrelsen att skärpa rutinerna för användandet av anställningsformen allmän visstid. Och det är yrkat bifall av Kajsa Karro. Och jag frågar om förslagen är av mig rätt uppfattade. Och då tänkte jag först föreslå fullmäktige att vi prövar de två förslagen mot varandra. Och efter det tar vi också ställning till tilläggsyrkandet. Kan regionfullmäktige godkänna den propositionsordningen? Och då frågar jag regionfullmäktige om beslutar enligt med regionstyrelsens förslag. I enlighet med Emil Broberg, Vänsterpartiets förslag. Jag finner att vi har beslutat i enlighet med regionstyrelsens förslag. Och så frågar jag också regionfullmäktige om vi kan bifalla tilläggsatsatsen. Och en reservation från Vänsterpartiet. Ja.